Då är det dags för runda tre. Eller jag menar, första runda fast tredje game. Det var en runda två ett ganska snabbt och blodigt sätt. Jag kommenterade inte för jag tror inte inspelningen skulle funka. Och han mullar och vi håller definitivt den här handen. Jag har ju två lopp, vilket är ganska härligt för slipper discardet i Divination. Vi har ganska stora problem med hans stora gubbar. Vi kan inte hantera dem på ett bra sätt. Så jag hoppas vi gräver in i hans. Han kan sitta och fundera på om han ska mulla till 5. Vilket är ett bra tecken. För antingen mullar han till 5 och det är bra. Eller så håller han en tveksam 6. Eller så är han bara på tilt. Utav det. Och han är tillbaka. Lurt, han också en lurt. Intressant. Vi har 3, kunde haft 4. Det skulle vara lite överdrivet. Lort är inte kul att se för att hans lek har problem med att ha de rätta korten med de rätta tillfällena och detta hjälper honom. Han slänger Garrix hårt. Intressant. Förmodligen dyrast kort på hans hand. Den här måste vi döda ganska snabbt. Alltså han har inget land riktigt. Okej. Divination först. Vi får se lite mer information hur vi vill slå. Jag tror vi vill slå för vi kan raisa den ganska. Som sagt, locka inte givetvis. Okej, då får jag om man ska utveckla sitt bräde eller bygga nätet. Det där kan ju inte vara bra för honom med tanke på att han inte har någon län. Han kommer förmodligen gräva. Okej, då drar vi ett extra och spelar ett extra land. Okej, så spelar island. Nu kommer en intressant fråga om vi ska skita i Jade Mage och bara raisa. Kan vi börja med att sjunka? Det ska vi göra vilket fan. Min tanke är att han inte kommer hinna utveckla sitt bräd. Alltså hinna använda Jade Mage så mycket för att han ligger så efter. Så jag tror det bästa är att bara pumpa ut gubbar här. Då får de Chasp Drake eller... Jag tror att looten är riktigt bra med tanke på Wright. Så vi kan verkligen sätta press på. Det är samma power. Det var nice att laga om en warpaint nu. Vi har ganska mycket sätt att gräva. Turn to four. Jag bäddade ut min Phantasmal Dragon för han har riktigt många sådana här kort som targetar. Exempelvis Turn to Frog, Arachnus och Wave. Land till runden. Han får, tror jag får sitta och fundera på om man ska slå. Jag tror jag kommer blocka i så fall. Jag drar ändå så mycket kort så jag tror jag blockar här. Jag tror det är en bra block. För jag kommer ändå dra två kort per runda. Jag
Det der kortet gjør mine. Jeg tror det er en K-train. Den lurte verkligen. Behöver du verkligen dra med kort? Jag tror det är okej att använda chock. Jag har inte sett så fantastiskt många targets. Och den hjälper honom att gräva. Det vill jag inte. Det ser jag inte stå i U-control. Han kunde använda den på hans image. Okej, nu är det dags att dra en ansam. Aj, synd att du inte... Hade manu upp det. Han gräver mycket. Han måste hitta rätt kort också. För den här mana lika. Så jag ser hela att mana lika ska jag undra. Och så kanske jag skulle spela ett land innan. Jag har ett uppenbart misstag. Jag är lite rädd för Hydra nu, vi har inte särskilt mycket outs till den, men... Okej, det är den som är på gång här, ser jag. Vi har Mind Control och Ansan. Plus att vi börjar få en ganska bra flyga force här. En 5-5. Men han lämnade två blåa uppe. Så han har använt Turn to Frog, jag undrar vad det kan vara. Varför lämnade han två blåa uppe? Negate, eller det? Vi kan ju börja med att testa. Kändes det?
Därför att om det här funkar så ligger vi rätt bra till ändå. Jag tror han är gay. Det där var ju en blowout. Men om jag ansamlar den så får jag den till min hand. Plus att jag kan... Ja, han kan inte redirecta eftersom Chandra's outrage blir illegal. Och så författar reglerna rätt. Chandra's outrage har inget illegalt target. Borde en kontas. Nähä, det funkar inte alls som jag trodde. Så jag har mind control kvar då. Vi dör till massa pumpspels här, men vi kan inte göra något åt. Redirect hade jag inte riktigt förväntat att man skulle spela i sin gröna, måste ha monogröna lik som en splash. Men den ägde oss där. Hade vi vetat om det hade vi kunnat börja med sanden. Ja, jag spelade nog borta. Jag missförstod regeln. Jag trodde Shadows Outrage skulle kontras. Och därmed skulle vi ha dödlig skada. Där hade vi nog velat spara en sanden till hans hydra. Vi har tre kort på oss att dra mind control. Vi kan också dra chock. Nej, den har vi använt. Så glömt. Vi kan dra vår sista outrage. Warpaint. Sant. Det där räcker för vinst tror jag faktiskt. Vi lägger warp. Nej, det är end of turn. Men det räcker för vinsten då om man inte har något. Vi lägger warpaint på en hexproof gubbe så slår vi för 9. Vi kan se vad vi drar. Det här är end of turn. Okay. Vi dör om det här inte funkar så vi kan lika gärna tappa lupten nu. Okej. Har han något så är vi död. Har han inte så drar han på exakt. Good game. Antat in, but we don't. Nice.